Det där var ju lätt. Tända en tändsticka. Så lätt är det för oss nu för tiden att få eld. Men förr i tiden när man verkligen behövde eld, man använde det till för att laga mat såklart, värma sig och få ljus, då var det inte riktigt lika lätt att få eld. För det fanns inga tändstickor. Istället så kunde man använda en sån här. Det här är dagens föremål. Och det kallas för ett eldstål. Det är gjort i järn eller då stål såklart. Men man kan inte bara använda den här. Man behöver något sånt här. Det här är en sten. Den kallas för flinta. Just flinta finns inte jättemycket av här i Uppland. Men det finns mycket nere i södra Sverige som man kan plocka av. Den behöver man för att använda de här tillsammans. Man slår eldstålet mot flintan. Och då får man gnistor. Och de här gnistorna ska man såklart fånga upp av någonting riktigt torrt, typ gräs eller så. Där fick vi lite gnistor. Nu för tiden så finns det moderna eldstål som inte är som tändstickor. Utan de funkar så här. Sådär. Så, tack för mig. Dagens föremål var då eldstål.